Debatt ikväll ljög de för oss om vaccinet mot svininfluensan. Är vaccinet farligt för barn? Dessutom ska vi vara rädda för islamister i Egypten. Ja, välkomna till ännu en fin debattkväll i Göteborg. Hela världen följer nu kaoset i Egypten. Frågan är vad det här kommer sluta. Är Egypten på väg mot en demokratisering eller en islamisering? Det ska vi debattera. Vi ska också säga det att det senaste nu här på eftermiddagen, det är ju att journalister misshandlas och grips. SVT:s Bert Sundström försvann vid 2-tiden i eftermiddags. Nu säger man att man har hittat honom svårt knivskuren och han är på sjukhus. Peyman, tänkte faktiskt börja med dig. För du var med om upproret i Iran 1979. Precis. Och då trodde man att man var på väg mot demokrati. Det var Precis. Det ni slogs för. Ja. Och sen kom de religiösa mullorna. Och du är orolig för du tror att det kan gå samma väg här. Absolut. Vad är det som får dig att tänka det? Alltså, men man ser ju de symptomerna redan. Tittar man på antalet kvinnor som deltar i de här demonstrationerna. Och dessutom från och med idag har ju börjat muslimska brödraskapet öppna moskéerna för att ge sjukvård och mat och så vidare och ta hand om. Dessvärre är ju i de här länderna den enda organisation eller de enda rörelserna som har haft möjlighet att organisera sig tack vare traditioner som har funnits i samhället är ju typ muslimska brödraskapet. Och den händelsen kan ju gå lika väl samma väg som hände i Iran. För att vad tycker du om muslimska brödraskapet då? Alltså i princip om man kan jämföra, det är ganska benignt islam. Liksom. Det är det som driver ju ganska, än så länge säger de att ja, men de står ju för profeten Mohammed och Koranen. Va? Mm. Men vad är det? Tittar man på gamla traditioner, alltså hur själva profeten Mohammed har ju tagit makten, han har väl inte varit känd för att vara predikat och rekrytera folk. Han har deltagit i krig och så vidare. Mm. Så det budskapet finns ju redan. Va? Så de bygger ju liksom, deras tradition bygger ju på gamla traditioner för att ta makten. Så och du det kan tror ju att gå... de använder den det här som händer finns... nu för att liksom få med sig fler och fler människor? Absolut, den risken finns. Den risken dessvärre finns. Och samtidigt beror på hur mycket brutalitet Mubaraks regim visar gentemot. Om den här övergångsperioden blir ju skonsamt, den chansen finns att det blir... Det kan ju bli flera andra rörelser som kan propagera i samhället. Ja. Men i brist på den risken. Ja, Andreas Mann, delar du Peymans uppfattning om det svenska brödraskapet? Nej, alltså, det finns en väldigt stor skillnad mellan Iran och det som händer just nu i Egypten. Och det är ju att den här rörelsen tydligt är ett alternativ till islamismen. Det har ju varit en regnbågsrörelse av sekulära och religiösa, av liberaler och socialister, av män och väldigt många kvinnor, av alla typer av egyptier som har kommit samman för att kräva demokrati och social rättvisa. Och det muslimska brödraskapet har ju faktiskt varit helt osynligt i den här rörelsen. Det ser alla experter och bedömare. De islamistiska slagorden har lyst med sin frånvaro, de islamistiska flaggorna har lyst med sin frånvaro. Det här är en genuin, folklig, organisk, spontan rörelse för demokrati. Egypten står inte mellan islamisering eller liberalism, utan Egypten står mellan demokrati och diktatur. Och där var det här, väldigt enkelt. Ja, men det var inte det som jag svarade. Liksom, svaret var ju att om det finns risk att Egypten ska gå samma väg. Men vad det gäller legitimitet utav rörelsen. Om egyptiska befolkningen har ju rätt till protesten, då har de fullständigt rätt. Och det måste de göra. Men det som jag vill säga, alltså det som vi har upplevt, det vill inte andra länder uppleva. Det är länder med samma infrastruktur, väldigt lika, historisk, med mycket förbindelse tillsammans. Det ska inte, jag ska ju på samma sätt när iranska parlamentet blev väldigt glad igår och blev det liksom, hade extra möte och sa nu är det en annan extremistisk revolution på gång. På samma sätt, jag som är sekulär blir orolig för utvecklingen i Egypten och vill jag påminna dem här. Dick, nu sitter du och nickar. Varför gör du det? Ja, precis. Men så som Andreas Malm säger nu, sa man om Khomeini 1979. Han omgavs med den iranska vänsterintellektuella eliten under den här upproret mot shahen. Och vad hände med dem? De blev avrättade eller tvingades i landsflykt. Mm. Ska vi diskutera Iran här, Dick Eriksson, så är det så att jag har skrivit två böcker om Iran och tror att jag har lite bättre koll på vad som händer under den iranska revolutionen än vad du har. Ja, du är så jävla bra. Den iranska
vänstern, den iranska vänstern slogs för att störta Ayatollah Khomeini direkt efter revolutionen. Nej, mina egna släktingar smugglade vapen för att bekämpa Khomeini. Det var de som stod i första ledet i fronten för att bekämpa honom. Det kommer att bli precis samma sak i Egypten. Andreas Mann, du pratade om att kvinnorna är synliga. Jag tänkte, Marianne, du har rötter i Egypten. Vad säger du? Jag säger bara, först och främst så är det ingen som vet brödraskapets agenda. Ingen vet vad de har för politiska reformer. Ingen vet vad de har för reformer till att bekämpa fattigdomen. De har ju bara stått för att bygga sjukhus, ge folk mat och elementär utbildning. De har inte det spektra som gör att de kan sitta i makten. Inte just nu. Och det är ju dumt att bara sätta dem dit bara för att det finns en massa muslimer i ett land. Men Marianne, är du också orolig för att det kan bli utveckling, att de tar sig närmare makten, eller vad är det du säger? Jag tycker så här, bara för att en majoritet väljer en, vad ska man säga, en religiös statsskick, så betyder det inte att det här är demokrati, för att i Egypten så finns det faktiskt i Egypten så finns det faktiskt en minoritet som har rätt att finnas där. Absolut. Och de måste ju ha sina rättigheter. Om man nu har en religiös, då betyder det att man drar igenom ett helt folk. Att en religions lagar ska gälla alla. Och det är väl inte demokratiskt, eller det är inte mänsklig rättighet. Nu sitter både Göran och Sam, jag hoppar. Ja, nu tog han luften från mig. Alltså, vi löper en väldigt stor risk här just nu. Därför att om vi i väst, vi som sitter här i ganska trygga positioner, fixerar oss vid rädslan för en islamisering av Egypten, då kommer vi att missa chansen att stödja den här demokratirevolutionen. Alltså, för närvarande är det verkligen så att det här skrivs världshistoria. Om det är så att egyptiska folk lyckas kasta bort det här och får kedjereaktioner i andra delar av världen, så kommer det få effekter på hur vi ser på muslimer här. Det kommer få effekter på det här hyckleriet som så länge har styrt vad västvärlden har gjort gentemot de här länderna. Det är bara att slå upp regeringens hemsida och titta på alla de här pressmeddelanden där svenska handelsministern åker iväg för att driva fram avtal med Libyen, Tunisien, Egypten har gjort det här i flera års tid. Ett hyckleri där man är ute efter ekonomiskt utbyte men inte bryr sig ett dugg om demokratisering. Om vi fastnar i skräcken för islamisering, då missar vi chansen att hjälpa egyptierna till ett hyggligt demokratiskt samhälle. Håller du med om det, Samme? Är det en skräck? Jag håller med 100%. Okej, varför det? Jag var med i revolt 1989 mot Mubarak, och muslimska brödraskapet var en fjärdedel av rörelsen, och ingen kom och stödde oss. Man bara pratade om Östeuropa och stödde östeuropeer, men var araberna? Mm. De också gjorde revolt. De också ville hänga med i demokratiska processen i världen, men ingen brydde sig. Mubarak använde muslimska brödraskapet för att skrämma hela historien. Han lät dem få plats i media. Han attackerar socialister. Han attackerar liberala. Och han låter bara muslimska brödraskap för att kunna hota Europa och hota USA. Att faller jag så blir det krig mot Israel. Faller jag, då blir muslimska brödraskap till makten. Alice, för dig, för du skrev en krönika idag i Barometer, för du är inte riktigt lika mycket inne på Görans linje om att alltså, vi ser demokratin. Vi ta chansen här nu att satsa på att hjälpa till här. I längden kan vi då bekämpa de här värsta sidorna av islamismen. Jag har fullständigt med om att vi ska ta chansen, men att ta chansen är också att ta ansvar. Därför att om vi börjar på ruta ett nu, så har vi det här scenariet som är allvarligt, och vi har ett scenario där det går tillbaka och Mubarak sitter kvar. Precis. Det jag är orolig för är hur man kan relativisera bort och ignorera det faktum. Det var en intervju i Svenska Dagbladet 31 januari med en företrädare för Muslimska brödraskapet som tydliggjorde att inga kristna egyptier och inga kvinnor på presidentposten. Frågan ställdes om de homosexuella. Nej, det är ett europeiskt och amerikanskt problem. Det får ni ha där hos er. Vi har inte det problemet hos oss. Alltså, har man den inställningen, så kan man inte hota med någonting, för hotet är reellt. Hotet är det som finns. Det är inte Mubarak som skrämmer med spöken. Tror du inte att det är en demokratisk revolution där som på lång sikt, eller kanske på ganska kort sikt till och med, kan blåsa friska vindar in i det egyptiska samhället, så vi får bort delar av det här? Problemet är ju att om vi
inte får bort regimen som sitter där, så kommer de här stämningarna att konserveras och kunna växa sig starkare. Det är därför vi riskerar nu alla dessa liberaler som sitter här och är mer rädda för islam än vad de älskar demokratin. Det är ett stort problem. Är det så, Dick? Är det mer rädda för islam än... Jo, du gillar dem, tycker jag. Det är riktigt... Ja, medalj kan dela ut. Ja, men då får han försvara sig nu. Alltså, självklart är det bra om den nuvarande regimen faller. Det är självklart utifrån ett demokratiskt perspektiv att man inte är för någon diktator. Det är självklart. Men det blir naivt när man inte ser vilka strukturer och maktkamper som förekommer i den här regionen. Alltså att vi behöver vara vaksamma över vad som händer och att den europeiska rösten används på ett effektivt sätt nu i den här känsliga situationen. Ja, så att man har en gör balans. Gör den det nu då? För du har ju pratat mycket om arabskräcken i Europa. Använder vi den europeiska rösten på rätt sätt nu? Ja, och framför allt så kan ju en väldigt stor del av västerländsk politisk elit uppenbarligen inte ta in att det finns en politisk mångfald i arabiska samhällen och att det vi ser på gatorna här är någonting annat än islamismen. Många ser ju bara kaos. Ja, och det är också fel. När vi ser massdemonstrationer i Yemen idag så är det inte Osama bin Laden människor viftar med, utan det är Che Guevara. Mm. När vi ser demonstranter utanför egyptiska ambassaden i Beirut idag så är det vänstermänniskor. Det är kopter och muslimer som demonstrerar på gatorna och håller Tahrirtorget mot regimens huliganer. Vi måste se att det här är någonting annat. Nu skrattar det du, Alice. Ja, nu tycker han ut och cyklar. Ja, verkligen. Jag som kom till Sverige 2 veckor innan muren föll blir lite provocerad när du använder Che Guevara som ett tecken på demokrati. Det är provocerande mot oss som har en annan historia. Men i alla fall... Det brödraskapet har varit väldigt tydliga med är också att man vill införa sharia-lagstiftning. Det är väldigt pikant att vänstern, som alltid säger sig värna mänskliga rättigheter och kvinnors rättigheter framförallt, stödjer i så fall en regim som kommer förtrycka kvinnor i lagen också. Vem ska försvara sig mot det här påpet då? Jag måste förklara en sak här. Nu sitter ni och pratar om liberala och socialistiska konflikten i Sverige och försöker att ni speglar det på situationen i Egypten. Nej, men jag tycker att vi ska kräva samma saker där som vi förväntar oss av... Här folk ska mördas ikväll. Och vad gjorde vi? Mm. Vi sålde vapen till Egypten. Vi sålde ammunition till Egypten och kanske de används ikväll mot folk där. Mm. Sitter ni och pratar om... Du har velat prata efter dig. Sharia. Mm. 95% av kvinnorna blev omskärs under Mubarak-tiden. Ja, men ska vi ersätta ett förtryck med ett annat förtryck? Vi ska inte ersätta. Låt folk bestämma i demokrati. Du har velat komma in jättelänge. Vad heter du? Hej, Sam heter jag. Okay. Nu sitter ni här, liberaler, vänster och etc. och försöker föra fram en politik för er eget intresse, alltså egna politiska åsikt. Men i Egypten så är det väldigt känt bland, alltså inom den arabiska akademin, att de bär grunden för hela utbildningen i arabvärlden. Det finns mycket fler akademiker i Egypten som har rest hela världen och utbildat människor i demokrati, i mänskliga rättigheter. Och de människorna står sida vid sida med muslimer, med kristna och arbetar och försöker hitta sin egna frihet. En revolution skrivs precis som det i Frankrike. Och här sitter vi och debatterar vad man säljer vapen till och hur farligt det är med islamister. Du vet, islam i sig bygger mycket på tolerans och fredsbygge och att ha en öppenhet. Alice. Och det är jättebra. Ja. Saken är den att det finns en rädsla för att våga kräva samma saker i andra länder som vi förväntar oss att ta för givna i Sverige. Det här är ett ypperligt tillfälle för alla oss som tror på demokrati och mänskliga rättigheter att just föra fram en stark röst för bara det. Ingenting annat, Göran. Konsekvensen av vad du säger är att det låter nästan som om du föredrar fortsatt styra av det slag som vi har nu. Absolut i Egypten. Inte. Därför att du är mer rädd för den här islamska spöket som du målar upp här. Jag är rädd för det. Men du är mer rädd för detta för demokratin och det är ett problem. Alltså,
inte. Så är det inte. Jag hatar diktatur så som jag hatar ett religiöst styre. Det spelar ingen roll om styret är kristet, buddhistiskt eller vad som helst. Ja. Religion har inte med statsskick att göra. Ja, annars faller alltså, hela systemet. Den här revolutionen visserligen började med moderna ungdomar som var på Facebook, var på Twitter. Det har inte med islamisten att göra. Mm. Bekymret är ju att i brist på, om det blir ett politiskt vakuum, de enda som är organiserade, det är ju just de här islamisterna. Under Mubaraks tid, du vet ju, ska ju vara en progressiv kraft i de där diktatorerna. Men, det hänger men ser på inte ni också risk för det politiska vakuumet att det ändå kan uppstå? Andreas? Det är klart att den risken finns, men vad kampen handlar om här och nu, det är demokrati eller diktatur. När vi har besegrat diktaturen, det är då den demokratiska kampen börjar för att fördjupa demokratin i Egypten. Det är då motsättningarna dras mellan islamister och sekulära och så vidare. Just nu kan de stå enade mot regimen. Mm. Sen kommer vi att ta den kampen, vi som är sekulära och som tror på social rättvisa mot islamisterna. Problemet är ju bara det här, att skälet till att Mubarak sitter kvar är att han har sitt mandat från västvärlden. Det enda skälet till att han fortfarande har makten är att han har fyllt sina tanks och sina stridsflygplan med pengar och material från USA. Det är enda skälet. Västvärlden har betalat mycket bistånd. Vi är väldigt bra på bistånd i Sverige och mycket av det går ju till sådana regimer. Så att det ligger ju en hel del i det. Men det gör ju också att vi i det här läget nu, om vi nu är tydliga med att vi inte vill acceptera att det byts från en diktatur till en annan diktatur, utan att vi bara tänker stödja den nya Egypten om man upprätthåller mänskliga rättigheter, en rättsstat och att allas rätt att vara med i samhället. Har du att man om det här tidigare, Dick Eriksson, eller är det först nu början, du får ett intresse för de här frågorna? Nej, det har jag stått för hela tiden. Du har drivit att, solidaritet med demokratirörelsen i Egypten tidigare. Nej, det är ju självklart att det är det vi ska ha. Att det handlar om kanske dagar, kanske en vecka eller lite mer. Och här handlar det väldigt mycket om väst går in med tydliga signaler om att nu måste regimen där avgå. Då har vi en chans att slippa det här utdragna eventuella blodbadet som just kan släppa inte, fram att värsta vi inte tänker tillåta eller inte acceptera att betala för en ny Khomeini-regim. Nej, det är ju det självklart. Som är oerhört. Vad ska Sverige göra så länge då? För Sverige har varit relativt tyst, eller? Alltså, Sverige har inte varit tyst. Sverige har ju faktiskt under många års tid bidragit till att hålla de här regimerna under arm genom att sluta massa avtal. Vi har en handelsminister som har åkt stup i kvarten till de här länderna där det nu kokar. Alltså. Carl Bildt kallar det här för en kris. Han kan inte ens se att en demokratirevolution som är på gång. Vi har varit undfallande. Vi har följt mycket, för mycket med EU. Vad skulle du vilja att han gör? Vad skulle Reinfeldt och Bildt göra? Sätta press på detta. Att vi har, det finns en massa avtal som man kan säga att de här river vi upp. EU har slutit mängder av avtal de senaste 10 åren med de här länderna. Okay. De ska sägas upp. Alice? Problemet är också att när man går in i såna här länder och försöker införa vårt sätt att se på det, så hoppar ju vänster till och säger att vi ska inte agera, vi ska stå utanför, vi ska inte tvinga på folk våra system. Och då är vi tysta. Ja, nu när det är så här, då är alla upprörda för att vi inte har agerat i tid. Vi skulle ha agerat i tid. Jag vill inte att vi ska skicka stridsvagnar. Det är så fantastiskt. Varje gång du pratar som åker, 6 händer upp samtidigt. Andreas? Det absurda här, det är ju att ingen ledande västpolitiker än har gått ut och sagt att Mubarak måste avgå. Ingen har anslutit sig till det fullkomligt självklara demokratikravet. Inte Barack Obama, inte David Cameron, inte Carl Bildt. Vi har en demokratirörelse som ställer ett entydigt krav. Denna diktator som har suttit i 30 år och torterat sitt folk, han måste avgå nu. Därför att de är mer intresserade av att upprätthålla sina intressen och den så kallade stabiliteten i regionen än att se verklig demokrati. Och det är det som har präglat Mellanöstern i 50 år. Men de som sitter i makt och måste sätta press på Mubarak, helt klart. Men du, så istället för att du ska lida av någon typ av postkolonial smärta, alltså, om det blir vakuum på ett parti, alltså, vad har muslimska broderskapet, har du sett deras partiprogram? Är de på, alltså jag menar, vänta, ett ögonblick. Ja, vänta. Men grejen är att demokrati bygger ju på väldigt etablerade partier med klar partiprogram. Du måste ju se vad de står för. Men det här är en organisation. Men om vi nu ska prata Iran, så är ju den stora likheten med Iran, den gröna rörelsen 2009 och 2010, det är den uppenbara parallellen. Det har redan mördats fler människor i Egypten. På den tiden när det var demokratirevolt i Iran så var hela västvärlden unison i sitt fördömande och sina krav på Ahmadinejad. Nu fortsätter man att gulla med Mubarak och säger vi måste ha ordning, vi måste ha stabilitet, i båda sidor måste lugna ner sig. Det är hyckleriet är vämjeligt. Ja, vad vill du säga längst upp? I förrgår kväll kom jag hem från Egypten.
Och det är därför det är så brunt. Ja, precis. Och jag skäms att inte vår röst hörs ända ner till det där torget. Jag träffar städare, jag träffar byggnadsarbetare. Jag träffar en taxichaufför som vred upp volymen i bilen så jag inte kunde prata med han. Och så frågar jag, vad handlar det om? The revolution. Och vi behöver liksom allt stöd vi kan få nu. Och han... Ja... Mm. Alltså, vår röst måste höras hela vägen ner. Kom igen, Sverige. Var är svenskar? I Chile, Sverige har lämnat en fantastisk anseende i hela världen och stödjer demokratiska rörelsen där. Vad gjorde svenskar? 200 personer, de flesta var egyptier som stod utanför egyptiska ambassaden. Det enda som egyptier och sekulära krafter som stod i Tahrir-torget hört talas om, självklart, de muslimska brödraskapet får mer att vara stolta över när iranska presidenten står för dem. Ja. Men vad gjorde sekulära krafterna i världen? Marianne, vad beror det på? Hur många svenskar demonstrerar varför idag? Varför finns det brist på solidaritet just nu? Vad tror du det beror på? Nej, bristen på solidaritet är ju att folk känner inte igen vissa rörelserna. De är där det var på 70-talet var en massa med solidaritet för att folk kände igen. Det var moderna progressiva rörelser. Marianne, du sa fattigdom som svar på Peymans fråga. Det är ju sekulära rörelser som är på torget också. Peyman, du ser ju bara Iran. Du ser ju inte. Vänta lite allihop, Marianne. Det är lätt att hetsa och vilja att någon ska avgå direkt. Men de här krafterna som finns, som vill ha en förändring, måste ju ha tid att mobilisera sig. Måste ha tid att hitta liksom svar på alla frågor. Plus avrättar dagen efter de går in eller? Hon bara sitter inne i tiden. FNs generalsekreterare Ban Ki-moon har sagt att de vill gärna stödja alla de här oppositionerna. Sitta med dem och prata. Men tillsammans, han måste ju tjäna sin tid för att... Han måste ju överlämna dem. Man ska sitta ett halvår till och slakta sin befolkning. Först och främst, de talar om att de vill ändra i konstitutionen. Om man läser paragraf artikel 82 så står det att vicepresidenten som... Om nu han avgår med Barack så har vi ju vicepresident. Han kan inte ändra i konstitutionen för att bana till flerpartisystem, bana till förändring. Ja. Så här ligger det till. Det här är väldigt simpel politik. Lyssna nu. Jätteenkelt från arabiska delen. Man har tappat förtroende efter 30 års förtryck. Man vägrar låta han sitta en enda dag till. Imorgon fredag så är det fredagsbön. Gud vet vad han har förberett för människor. Här handlar det om en demokratiprocess som kan sträcka sig över hela arabvärlden. Precis den vi i Sverige förespråkar och representerar. Men vi står här helt tysta och pratar om skillnaden mellan att vara islamist och muslim och kristen och kopter. Här ska alla inte stå tillsammans och visa tydligt. Vi står ena med revolutionen som chef för att det kommer påverka hela utvecklingen. Men det kollar med om att vi är tysta. Alltså, problemet är ju att... Det kan inte vara en revolution vilken som helst som vi kan stödja. Det var det som hände 79. Det vi måste göra från Sverige och från Europa, det är att vara mycket tydligare att det är en sorts revolution vi ställer upp på. Det är den som respekterar människors mänskliga rättigheter. Islam respekterar mänskliga rättigheter. Nej, men Iran skedde inte det. Utan Islam gav kvinnor rätten att välja själv. Det var en annan sorts extremistiska revolutionärer som tog det. Vet du vad, Andreas? Jag säger så här. Jag tror att vi kommer återkomma till ämnet. Men vi ska prata svininfluensa nu. Hur känns det? Ja, du kan skratta nu, men det är allvarligt. Tack för att ni kom. Ja, vi byter ämne. För drygt ett år sedan så massvaccinerades ju svenska folket. Och nu visar en studie från Finland att det kan finnas ett samband mellan barn som har vaccinerat för svininfluensan och som har fått sömnsjukan, narkolepsi som det kallas. I Sverige finns just nu 60 fall som man utreder. Vad visste myndigheterna egentligen om det här vaccinet? Och jag tänkte börja med Björn, för du satt här för lite över ett år sedan. Du var en av få läkare i Sverige som då vågade prata högt om att du inte trodde på det här vaccinet. Jag var mot massvaccinationen. Jag ansåg att man bara skulle vaccinera de individer som hade hög risk att få svåra komplikationer. Precis. Av svininfluensan. Mm. Och orsaken till det var just det att gör man en
stor medicinsk intervention, som det heter, till väldigt många människor, så finns det alltid en risk att några skadas om man inte vet tillräckligt mycket. Mm. Då visste vi ingenting om det här med narkolepsi och det här. Vad tänker du när du hört det här senaste? Ja, vi vet ju fortfarande inte med säkerhet om det här, om det är så. Mm. Men jag tycker att redan det faktum att den här diskussionen kommer upp visar att man borde ha varit betydligt mer försiktig från myndigheternas sida för drygt ett år sedan. Man skulle inte ha gjort den här massvaccinationen. Då hade vi sluppit diskutera de här eventuella skadorna idag. Och vi har ju myndigheten här, men jag tänkte faktiskt börja. Här sitter pappa Herman. Ja. Här sitter mamma Sofia. Och här sitter Arvid. Tjena. Tjena. Så här är det. Ni vaccinerade. Du kan ju berätta i egna ord. Ni vaccinerade. Ja. Ja, ni var rädda för annars får man svininfluensan och det kan gå illa. Ja, men så var det. Det var ju en väldigt press på speciellt barnen att vaccinera sig. Jag själv tog inte den här sprutan och vandrade så mycket efter det, av det beslutet om Arvid skulle ta den här sprutan eller inte. Det var ju du var inte säker på att... Ja, men in i det sista liksom. Mm. Man försökte läsa på så mycket här själv som det bara var möjligt om det här som ändå var rätt så oprövat av det man visste. Men man... Vad fick det er eller att ta beslutet att man ändå skulle vaccinera? Nej, men alltså det var ju en väldigt press och sen var ju media, tycker jag, en bidragare givetvis och tryckte på att det var så farligt. Ja, folk som hade dött och nu måste liksom alla vaccinera sig. Det var en enorm press alltså. Mm. Och det var det som gjorde att man till slut liksom ställde sig kön och skickade fram sina barn. Nu ska ni vaccinera sig. När märkte ni att någonting inte stod rätt till då? Ja, Sofia. Ja. Vi märkte det ganska snart efter, men speciellt på sportlovet, februari där. Där han gick upp en massa i vikt och somnade överallt. Och såg konstigt ut, vinglade omkring. Och, Ja, vi är det jobbigt, Arvid? Vi märkte verkligen att han inte mådde bra. Ja, den här så kallade sömnsjukan. Ja, ganska. Vad är jobbigast med det då? Det är att jag... somnar när jag inte vill det. Nej. Anders Tegnell, du satt ju också här i den debatten för lite över ett år sedan. Vi ska kolla på vad du sa om det här med massvaccinering. Vi kollar så att det här vaccinet fungerar precis som de andra vaccinerna. Och då kan vi med gott samvete säga att det här är lika säkert som alla andra vacciner vi har använt. Känner du lika säker idag? Det här vaccinet var ett sånt vaccin som vi hade planerat för. Ett godkänt vaccin enligt de procedurer vi har här i Europa och i rika länder där vi verkligen kan ta fram väldigt säkra läkemedel. Och det här vaccinet var testat enligt de krav som fanns där. Det var inte ett oprövat vaccin. Det byggde på tidigare vaccin som vi har årtiondes erfarenheter av och där vi inte har sett några allvarliga komplikationer alls uttaget. Nu är vi inne i den delen av processen där vi ser en signal. Precis som det här systemet är byggt för att göra att hitta de här signalerna. Och nu håller vi på att ta reda på vad den här signalen egentligen betyder. Signalen är ganska förvirrande. För att i Finland har man nu sett någon slags koppling, vi vet inte vad den beror på. I Island ser man det inte. I Norge har man inte sett någonting alls. I Kanada har man inte sett någonting. I Sverige håller vi också på att utreda. Det är förvirrande. Vi ska säga om Finland att 90% av dem som har fått sömnsjukan har ju då vaccinerats. Men det är inte det vi pratar om nu, utan vi pratar om nu, finns det en säker koppling eller inte? Och den processen håller på att fortsätta. Nej, det är ingen säker koppling. Det kan finnas men en koppling. Men det är inte poängen så att säga egentligen, utan nu är vi inne i den delen av processen när vi håller på att försöka förstå vad det är som har hänt egentligen. Och det är ju det systemet som vi bygger på. Men skulle man inte vara säker på det innan? För det var, Herman, men, en fråga där. Hur du säker över? Måste man vara? För nu träffade vi föräldrar och Läkemedelsverket i lördags. Där de presenterade statistik där det visar att ungefär vi har en 600-700% ökning av antalet fall narkolepsi. Vad ska krävas? 5000%? Eller hur många barn ska behöva drabbas? Nej, men om vi kommer tillbaka till huvudfrågan, hur säker ska man vara? Och det är det vårt system arbetar med. Vi kommer aldrig vara 100% säkra. För att se den här, hitta det här innan det som har hänt i Finland nu, så skulle vi behöva testa det här vaccinet på 100 000 barn. Ni sa ju till svenska folket att gör det här, eller hur? Mm. Ingen Attestam, du satt också här då, ja, eller hur? Då pratar vi om det här. Ja, nej, jag som är journalist. Men vi måste ju då komma tillbaka till att det beslutet tog vi då på den informationen om att här var ett vaccin som våra läkemedelsmyndigheter hade tittat på. Ja, man hade testat enligt alla de regler som finns uppsatta. Mm. Enligt den försäkring vi vill ha i våra system på att det här är ett så säkert vaccin. Så du är fortfarande nöjd?
Jag tycker fortfarande att det beslutet vi tog var rimligt. Tycker du att det beslutet var rätt? Nej, men jag är på samma linje som Björn här. Mm. Att vad jag kritiserade var att man i den här kampanjen, när det då beslutades att vi skulle massvaccinera Sverige, och det var då ett beslut som var några år tillbaka i tiden, vi hade slutat avtalet med företaget och så vidare. Då var tåget i rullning och då handlade det om att få människor att vaccinera sig till varje pris. Och i denna ambition då från myndigheterna så försvann allting. Det försvann det här som gjorde att man övervärderade riskerna, hur farlig den här sjukdomen var egentligen, vilka grupper det gällde. Och även eventuella risk. Alla vaccin har biverkningar. Mm. Tittar man på produktpappren om pandemrik som det heter, så är det så här långt rad med biverkningar. Men det är liksom, det kan man inte säga. Det är det som läget är en typ av vaccin som vi har använt i 50 år. Ja, men och aldrig sett. Den här listan har ju stått vartenda år, men det betyder ju inte att det finns. Den stora skandalen här är ju det att man måste alltid väga risk mot nytta när man gör en medicinsk åtgärd. Och här hade man inte visat på någon nytta egentligen, och har fortfarande inte visat på någon nytta med den här massvaccinationen. För vi har ungefär samma dödlighet i den här svininfluensan i de länder som har massvaccinerat som i de länder som inte har gjort det. Det är inte sant. Det finns analyser redan nu som visar att de länder som har vaccinerat har betydligt färre fall. Och det är fortfarande så att här dog unga människor på ett sätt som vi aldrig ser i influensa i vanliga fall. I huvudsaget i västvärlden är vi inte vana vid att unga människor dör i infektionssjukdomar överhuvudtaget. Mm. Här dog ett ganska stort antal unga människor. Men... och våra intensivvårdsavdelningar, våra hjärt-lungmaskiner var fyllda av de här patienterna. Så att säga att det här var en lindrig sjukdom och att vi inte gjorde en riskvärdering är fullständigt fel. I Europa, i EU-länderna totalt, dog i svininfluensan någonting mellan 2 000 och 3 000 individer. Mm. Det låter